Nej, det är det ju. Men det är ju så att, båda vill vinna, va? Då blir det lite, fula grejer. Kallar det ett krig? Ja, tredje världskrig. Luleå hade successivt vuxit under hela 90-talet och nu, 1996, var klubben redo för sitt första SM-guld. Ja, det känns som att jag är beredd att offra väldigt mycket. Alltså. Jag vet, kanske inte högra handen, men nästintill. Allting vi har gjort utanför isen och på isen, det har som syftat till att vi ska dit upp. Så mentalt så har vi förberett oss, tycker jag, i 2 år för det här. Och det är mycket tack vare tränarna. Så är... Utan dem hade vi inte kommit så långt. Ja. Vad hem. Luleå seger alltså med 7-1 i den första SM-finalen. Vi har någon spelare som kör på. Nobelin tror jag blir skadad. Stefan Larsson blir skadad. Det var några sådana här händelser som gjorde att hela atmosfären kring matcherna trappades upp lite grann. Kan man kalla det ett krig? Ja, tredje världskrig. Det var en match för oss att någon där stå upp eller dö. Och som sagt, varenda kille i det här laget där stod upp. Det var nog likadana kolsupar i bägge lagen. Vi var bra, vi hade ett tufft och hårt lag också. Så att många spelare som gillar att spela i trafik, i hård trafik. Så idag verkar det som alla hatar alla. Ja, vi var ju tvungna nu, det var ju vår chans det här ju. Annars var det kört. Om de första matcherna var fysiskt tuffa var det inget mot hur fortsättningen skulle se ut. Det blev stundtals brutalt med en stämning som inte var lätt att hantera. Och det är väl ingenting att sticka under stolen med att det är storväxta pojkar. Och när muskler kommer i rörelse då smäller det. De kör hårt och de kör på gränsen hela tiden. Och det finns några råskinn. Det var en sån hatmatch som det var igår. Är du orolig inför morgondagens match? Klart det känns lite pirrigt i magen. Men det hade du gjort även fast det inte hade varit en sån drabbning som det var igår. Nästan 3 timmar fyllda av stök, bök, hakningar och fasthållningar. Efter en någorlunda beskedlig första period blev det bitvis brutalt. Thomas Berglund kör klubban i magen på Peter Berntsson utan åtgärd. Det var slag med klubbor, det var crosscheckingar, det var mycket sånt som i stort sett inte förekommer idag. Det var givande tagen på bägge lagen och det var bägge gillare också. Så att domaren lätt, men det fortfarande man säger. Jo, det är 2 lag som verkligen vill vinna, va? Och det blir så här grinigt då. Jag menar, det är ingen som vill ge upp någonting, va? 9, kanske 10 000 personer kommer att klämma in sig i Frölundaborg. Och där kommer det att låta, det låter ungefär så mycket så att man inte ens kan höra sig själv tänka. Är det risk för lika många avlåsningar, samma matchbild? Nej, jag tror att det blir lite lugnare idag. Det går ju upp med klubban om du kände att du hamnade i en trång situation. Det går ju upp med klubban för att skydda sig. Och Falk har färre och färre spelare att laborera med. Nu åker Per-Johan Axelsson ut. Ja, alla som jag pratade med tyckte det var helt underbara matcher att spela. Och jag inkluderat. Det var en jävla rolig serie. Det är så bara. Det var liksom... Det var ett givande tagande. Men personligen tycker jag det var rätt kul när det får smälla lite. Och tillåta att smälla lite. Bra tänk. Oj, en boll. Jättetackligt som renderar utvisning. Som hockeyn var då, reglerna var då, så det var det ju det som gällde. Och så, och då kunde vi hantera det bättre. Tack vare att vi vann. Nilsson hade pucken, smart passning och det är 2-0, vad vackert! Lars Hurtig, 25 sekunder kvar, 6 mot 5, här är skottläge för Axelsson, jättebra täckt av Skuggan Nilsson. Går jag ner på knä och får den på mina ädlare delar. Jag kommer in i båset och lägger mig bara ner just bakom där killarna sitter, bakom bänken. Och då har vi en läkare i Elverton Tegner som, han är så inne i matchen, det är ju liksom slutsekunder och han bara tittar på mig och ser att jag ligger där och jag har ju jätteont. Men han kan som inte fokusera på mig utan han vill se vad som händer på isen. Så att
Jag får inte någon direkt hjälp av våra läkare. Men kan bara Luleåspelarna blockera i den här pekningssituationen, så är ju guldet Luleås för första gången. Bucken hade kommit i vägen och du hade fått den i munnen och du svalt den. Skojar du? Ja, det hade jag gjort. Berglund blockerar mycket riktigt. Lägger sig ner på oss. Och det är vilt jubel! Norrbotten är svenska mästare! Grattis! Och vuxna karar. Ja, jag är så jävla rörd, jag börjar grina vid starten. Vi får höra sen. Det var nästan lite klaustrofobisk känsla, för det var så himla mycket folk inne i flygplatsen när vi landade och tog emot oss. Ja, vi var bäst, vi vann serien, vi vann SM-guld, vi har vunnit allt. Det var inget snack om det.